Hej och välkomna tillbaka till Undertale med Memetale. Long ago, what, Doris, what's up? One way war, bro. Sir Cory. Tjena, nu ska vi göra genocide. The psycho banana has a gun. Utropstecken, utropstecken, punkt. He shoot at something, we may never know what was his objective. Mm-hmm. Many years later. Oh no, what did the banana man do? Tre punkter. What did the banana Mount Dubot. 2016. You're about to enter to the interwebs world. Have fun. Anime was a mistake. Thinks anime is a mistake. Still does his job. Yeah. Fucking liberal hypocrisy exposed. Hold Lord Fleshmall. Ingen kontext till den här bilden. Hur kommer inte kunna komma se kolla se. Hugo, vår alien friend, jag menar Hango, han kommer inte kolla på det här och hata shitposts. Det är en väldigt fin shitpost. Men vi ska göra, titta, vi ska göra äkta genocide med det här. Titta, det här var exakt vad den här personen gjorde. Han dödade alla. Och plot twist, det är Saitama från One Punch Man. Saitama dödade alla karaktärer från exakt Homestuck. Exakt som vi ska göra. Ja, från Homestuck, precis. Det här är Homestuck, va? Ja, titta. Nej, det här är ju såklart Delta Room. Åh, nej, vänta, Half-Life 3, förlåt. Half-Life 3. Ja, vi gick ju in i Era 15 och så hittade vi det. Ja, vi hittade Half-Life 3. Kan man trycka. Okej, True Reset. Det är min save file från förr i tiden. Name the Fallen Human. Okay. Något bättre namn än Zelda. Okej, Zelda var faktiskt garbage. Vi dricker massa random drycker bara så vitt. Jag dricker lite kaffe, jag dricker lite lemon with a hint of raspberry. Lite Gatorade. Okej, jag tycker vi bara kör en classic namnet. Och just en side note, jag har ändrat lite på filerna för jag är en hacker för jag spelar i programmerar spel. Och ni kommer bli väldigt förvirrade om ni ser det här. För det här, det här är inte. Om ni vet vad Glitchtail är, eller Undertale Repainted, så är det här inte det. Glitchtail menar jag Memetale kallar det. Så det här är inte vad det är. Eller det är det, men det är inte det. Ni kommer förstå det. Hardman. Okay. Det är vi nu, Hardman, yeah. Let's go, Hardman. Is the name correct? Yes. Hardman, det är basically bara Zelda igen. Ja, det är lika bullshit. Okej. Vi är fucking midi. Yes boy. Vi är Space Jam, vi laddar på Space Jam. Den andra, eller hur? Vadå Space Jam? Det här är inte. Vad fuck heter karaktären man spelar Flowey. Som? Flowey. Kara. Frisk. Frisk är man va? Ja. Och det här är väl Frisk med typ Karas grejer? Armar och typ ansikte, tror jag. Nej, men det där är en original character, do not see. Åh, lite buff dudes. Okej, vem är det här? Det kan skanna väggar, det är från typ så här Final Fantasy, tror jag. Okej, här har vi Ness. Lucas, han har en väldigt stor pipi. Pipi är hard. Hans pipi är hard, men am I right, fellas? Oh, kolla, Howdy! Welcome to Undertale Repainted, but it's not. Eller det är, men jag har fuckat upp det. You're new to the underground, aren't you? Vad är det för låt? Galen. Det menar alltså, vad är det för version? Är det midi? Du vet ju typ av låterna. Är det midi? Nej, det är... Ja, men är det den vanliga? Flow's theme. Ja, men då är det från Sivagunner. För allt som är vanliga är Sivagunner. Golly, you must be so confused. Someone ought to teach you how things work around here. Du vet, vi vill inte göra genocide på riktigt, så vi gör genocide med memes, liksom. Det är bättre. I guess little old me will have to do. Oh, the Doki Doki Literature Club. Oh. Here we go! See that heart? That is your soul. The very culmination of your being. You want to RP. Your soul starts out weak. Whack! But you grow strong if you gain a lot of LV. Weed. LV. Okay. What's LV stand for? Why love, of course. You want some love, don't you? Don't worry, I'll share some with you. Down here, love is shed through. Little white. Friendliness pellets, ya babu. Are you ready? Move around, catch, get as many as you can. Okay, yep, don't share. Oh, then hey, buddy, you miss them. Let's try again, okay? Is this a joke? Are you brain dead? Run into the
Bullets! Friendliness bullets. Var det den med Gusta? Oh shit. Eat it. In this world, it's gif or beef. So why would anyone pass up an opportunity like this? To gif. Die. Oh, det där var en midi. Skrattet midi. Ja. Liksom. En fireflower. Ja. What the? Ja, det är du. Vad var det? Ja, men det där är från Repainted. What a terrible creature. Vänta. What a terrible creature. Torturing such a poor innocent youth. I do not be my friend, my child. I am Toriel, the caretaker of the ruins. I pass through this place every day to see if anyone has fallen down. You are the first human to come here in a long time. Come, I will guide you through the catacombs. This way. War. Oh, I see that gun anyway. Big man turn. The shadow of the memes films about filling with discomfort. Do you want to RP? Yeah, boy, hard man. Oh, they were said. They were. Well, welcome to your new home, innocent one. Allow me to educate you in the operation of the ruins. The ruins are full of puzzles. Oh, yeah. Tunnels are full of puzzles, ancient fusions between diversions and door keys. One must solve them to move from room to room. Please adjust yourself to the side of them. Make sure I must have fought a little higher. Only fearless may proceed. Brave ones fool. Ba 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 ba. Not the middle road. To make progress here, you will need to trigger several switches. Do not worry, I have labeled the ones you need to flip. Stay on the path. Oh, you don't box all of them. Proceed to read signs. All grejer inte ändå ju. Men I Dutton repainted som en stat. No, you want to press the other switch. No. You want to press the other switch. I even leveled it. Splendid. I am proud of you, little one. Let us move to the next room. Use the stop-offs to grind kicks. Very nice. As a human living in the underground, monsters may attack you. You will need to be prepared for this situation. However, worry not. The process is simple. When you encounter a monster, you will enter a fight. Okay, jag tror inte behöver läsa allt. Well, you're in a fight. Oh, det här, vi har läst ni har sett vår vanliga playthrough. Och om ni inte har det, kolla på vår vanliga playthrough istället. Ni är inte true fans, kolla på bysnack. Du kan döda dem in. Ja, Saitama. Fap. Varför är det typ Satan? Ja. Haha, the dummies are not fighting, they are for talking. We do not want to hurt anybody, do we? Come now. There's another puzzle in the room. Visst är det kommer första encounter? Men allt det här. Let's kill a frog. Och nu har vi redan räckat att vi har kommit på en fucking passbestämning. Ja. Bla bla bla. Zeta X fortfarande. Ja just det, XZ är det. Ja men jag tänker Zeta X från till en ny textruta. När det har varit en textruta av Zeta X. Den börjar om, eller? Ja. Mm, that was dangerous. Åh, nej! Det här, test of strength. Åh, det är sådär disgusting ljud när de pratar. Åh, nej! Vad är det för version? Ja, men alltså, det är midi.
Du måste ju säga, jag kan inte förstå om du sjunger. Du kan ju bara sjunga melodin hela tiden. Jag vet ju alla låtarna in och ut. Smash like if you agree on that one, boys. Varför Thomas the Second? Jag märkte inte det förrän nu. Det är purple coins från Mario Galaxy också. Och zing. Okej, och sen så ger hon oss grejen. Nu går vi till nästa rum. Och nu är det första avsnittet av vår grej. Även om hon kommer ringa och säga typ exakt vad för förra avsnittet. Förra är min, så är det. Nu så ska vi grinda, för det här är stället första sen man grindar. Då syns vi nästa avsnitt där vi ber till ljuderna, eller hur? Ber till ljuderna, och förlåt oss. Hallå, hallå. Ja, hej, vi ska be till